Och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Klockan är nu typ 4 och jag har varit uppe sedan 11 typ. Jag har inte vloggat någonting idag, vilket är lite skumt eftersom jag brukar alltid vlogga när jag vaknar och sånt där. Men jag håller på att redigera den här och den kommer ut lite senare än vanligt. Jag har inga speciella tider, men ja, jag fastnade typ i redigeringen. Jag började göra annat och sånt där. Men jag har skaffat ny banner och logga och sånt där nu. Och jag vill tacka till Chocofa för att hon är riktigt grym på att göra såna grejer. Jag måste fan visa. Jag vet inte om den ser ut så nu, bannern. Jag tror jag kanske har gjort om den, men den här har hon gjort och hon är riktigt grym på att göra såna grejer. Så cred till henne i alla fall. Men idag ska jag nog gå live och så kan vi få fokus på kameran. Tack. Ja, jag tänkte gå live idag i alla fall. Så vi får se vad som händer, som jag alltid brukar säga. Det var bra väder tidigare idag, nu är det typ jättemolnigt. Men det var jättebra väder med sol och allting. Så ja, ni får gärna komma med idéer vad ni vill se. För att nu är det många nya, så ni kanske inte kollar på mina gamla videos. Men har ni några idéer som ni vill att jag ska göra på mina, eller i mina videos, rättare sagt, så kan ni gärna kommentera det, för att varför inte liksom? Det är ju typ nice. Men jag är riktigt nöjd med det här introt i alla fall. Alltså själva. Den delen i alla fall. Ja, det tog en liten stund att göra med tanke på att jag skulle synka ihop med ljudet. Och det är rätt svårt att synka ljud, tycker jag, i Premiere. Men lättare i After Effects. Så på mina livestreams också så brukar jag sälja så här banners och avatarer och sånt där. Så håll utkik efter dem om ni vill köpa sånt. Jag vet att jag sa att ni skulle skicka på Instagram och sånt där. Men det blir lättare om jag gör det live på streamen, så får ni se hur de blir. Och ja, jag vet att folk brukar vilja säga bara, ja, men jag banner först och sen betalar jag sen. Men jag kör så här, alltså, betala först sen får ni det. För man brukar väl inte gå in och äta upp sitt godis innan man köper det på Ica, eller? Så det är typ det jag ska göra nu, fortsätta redigera i alla fall. Så sen ska jag förmodligen gå live om jag inte hittar på någonting att göra. Men vilket jag säkert inte kommer göra, så jag kommer gå live ändå. Jag sitter live just nu och ja, ja, vi håller på att göra en sån här, eller jag. Och ja, Chocofa har i alla fall gjort de här, de är riktigt grymma. Och nu ska vi se om chatten vill vara med på ett lite hey YouTube spam här. Ni jävlar. Vi har i alla fall 76 som kollar just nu, vilket är nice. Vi låg på typ stabilt 100 tidigare idag, vilket är riktigt, riktigt, riktigt nice. Och min autofokus kan. Fokus, hello. Alltså jag har fan ingen aning om vad jag ska göra. Jag har typ inga idéer på vad jag ska göra i mina videos. Och ja, jag vill typ ta. Men ja, jag ska fortsätta streama nu i alla fall en stund. Och sen så får jag fan hitta på någonting. För jag kan inte bara ha en jättekort vlogg, för det kommer inte gå. Och ni blir ledsna då om jag inte har en lång vlogg. Det kommer inte hålla i längden. Här har vi dagens mat. Det är en hamburgare då, riktigt god. Och två nockos. Sen så har vi streamen här då. Chocofa där, webcam session här. Och ja, vi sitter och kör lite Cards Against Humanity. Och ja, vi har en ny Discord. Jag har en ny Discord. Jag kommer länka den i. Men vi sitter här i alla fall och jag kommer lämna länk till den här i beskrivningen, för att ja, den är nice. Och ja, nu har streamat klart och klockan är typ 3, tror jag. Jag vet inte, något sånt i alla fall. Ja, 03:02. Och jag ska gå lägga mig nu, för att jag vill vakna imorgon liksom. Fan. Jag har gjort en ny banner nu i alla fall. Jag vet inte om den blir bra så här, eller om ni vill att jag bara ska ha den. Alltså, om man går in på YouTube så ser det ut ungefär något i stilen med sånt. Okej, den har inte uppdaterat den. Den har inte uppdaterat, för jag tycker inte om att de där var där. Så här. Ska det se ut så, eller ska det bara vara med den gubben? Jag har svårt att ändra, eller välja rättare sagt. Sen den där ser inte ut så, den är bara den där. Ja, jag är riktigt ny med den, den var faktiskt jävligt nice. Och Chocofa är jättegrym på det här. Så shoutout till henne, jag vet inte, hon har ingen YouTube-kanal direkt. Hon bara gör saker liksom. Men sjukt kul livestream idag, hörni. Och ja, alltså vi låg på typ stabila 100 views hela streamen nästan. Det är fan stört. Så tack till alla er som kollar på mina livestreams. Alltså det betyder fett mycket. Och ja, jag har varit live i typ 8 timmar de senaste 2 dagarna. Så jag tycker det är väldigt kul att vara live. Jag vet inte om jag ska fortsätta något på den här vloggen imorgon på morgonen. Men
Alltså jag har ju typ inte vloggat någonting idag och det känns helt jävla hopplöst. Med tanke på att jag bara snackar i alla vloggar som... Ja, jag läser lite kommentarer så... Hörrni, jag läser allas kommentarer. Vad som ni vet. Men jag svarar inte på alla, jag orkar inte. Eller alltså, jag tog en stund i streamen när jag tog och svarade på allas kommentarer. Jag läser i alla fall alla. Och hörrni, jag funderar på att göra ny merch. Eller ny och ny. Mera merch. Alltså de kommer se riktigt nice ut tycker jag. Jag ska bara se så att de inte ser jättekantiga ut typ. Wait. Så merchen då som jag kommer släppa är på min nya logo. Jag tror säkert folk av, någon av er, i alla fall något folk, någon människa gissade det. Med tanke på att det är min nya logo. Och ja, så jag funderar på om jag ska ha den, att den ser ut så här då. Att den bara sitter mitt på så. Eller om ni vill att den ska vara så här liten typ och sitta uppe i något hörn så här, jag vet inte. Typ något sånt, eller på den sidan. Men själv tycker jag att den ska vara typ så där. Och då kommer det finnas i alla olika färger som vanligt. Och vitt tycker jag nog ser bäst ut på den här. Så jag rekommenderar att köpa vitt om ni köper den här. Jag tror att den här kommer gå åt rätt mycket också. Då det inte står något namn på den, utan det är bara en gubbe på den typ. Så det är samma sak som med kameran, det är bara liksom en grej typ. Men... jag tycker nog det här är den snyggaste hoodien hittills. Ja, annars är Abbe-hooden också riktigt snygg. Den är bara Surfing Capital-fonten. Ni får kommentera vad ni tycker. Jag tror jag kommer släppa det där i alla fall. Så den här kommer också kosta 30 euro då. Och 6 euro i frakt då. Men det är runt 300 igen. Vilket jag tycker är väldigt billigt för en hoodie. Men jag tycker det är väldigt billigt då jag köper alltså hoodies lite dyrare. Typ 500 plus. Alltså... jag vet, för många är det säkert jättedyrt, men för mig är det inte speciellt dyrt och ja. Jag förstår om ni inte vill köpa den liksom för att den kanske är för dyr för er. Jag vet inte hur man ska fixa om det ska vara XS och sånt där, för det är många som vill att det ska finnas XS. Jag vet inte hur man fixar det på den här sidan. Så det kommer få vara smal som minsta, men köper man den så kan man åtminstone växa i den förmodligen om man inte har växt klart. Vilket de flesta som kollar mig tror jag inte har gjort. Så vi döper den här till Abbe typ. Vad ska den heta? Vi dricker som vanligt Noccos, två idag igen. Spill det inte. Jag ska försöka släppa mobilskal och stickers och sånt där, men jag behöver fixa en hemsida. Så är det någon som kan sånt där om hemsidor och sånt där, så skulle det vara riktigt grymt om vi kunde fixa. Så att om man kollar här, då vill jag gärna ha att det är en hemsida som leder så att alla bilder ser ut så här. Och så finns det även mobilskal, för jag vill ha mobilskal från typ den här sidan. Och sånt där, och sen klistermärken och sticker wrap och sånt där. För det är riktigt bra, dock är de lite dyra för mobilskal, men jag hoppas verkligen att de är bra. För det där hade jag riktigt gärna vilja diggat, och kanske Supreme-skal möjligtvis. Ja, jag tycker det i alla fall blir riktigt nice. Så är det någon som kan sånt om hemsidor så hjälp mig gärna med det. Ja, då vill jag att det ska leda till i alla fall sådana här som man ska kunna klicka på, och då leder de in till den här. Och ja, ni förstår. Jag ska säga, det här är bara, den heter bara Abbe. Det finns ingen som heter Abbe Logo Hoodie, då tar vi det. Storefront Abbe Merch, och så trycker vi på launch faktiskt. Så nu kommer den här finnas i alla olika färger. Från smal till XL. Och som jag sa tidigare, är smal för stort. Så ni kan köpa dem och ta dem i tvätten. Och så tvättar man dem och till slut kommer de ju passa om ni växer i dem och ni krymper den i tvätten. Så här står det i alla fall 3 dagar och en timme och 43 minuter och bla bla bla. Det kommer i alla fall, det är då de kommer printas och skickas ut. Och det ska vara riktigt bra kvalitet på det här tror jag. Så ni ser liksom, den är riktigt snygg tycker jag. Så jag tror jag kommer beställa en sån här själv faktiskt. Det kommer liksom vara riktigt nice faktiskt. Nu är det nästa dag som vanligt och... ja, jag gick in och kollade på, vad heter det, så här, hur många filer jag har filmat och sånt där, eller hur mycket jag har filmat. Och jag har 4 klipp. Vad fan? Alltså ett av dem är typ 14 minuter, men det är typ inte 14 minuter, jag kommer klippa den i typ så här en, någon minut. Men 4 klipp, alltså jag är typ jättebra på att filma känner jag. I alla fall när jag bara sitter och streamar. Nej men jag funderar på kanske köpa en skärm idag. Alltså den vloggen som kommer ut imorgon för er. Eller så väntar jag med att köpa en skärm och köpa det senare helt enkelt. Och köpa något annat för att jag behöver, nej men
Jag funderar i alla fall på att köpa en ny skärm, för det är så här en bugg i mina, eller en av mina skärmar, eller några av mina, ja. Skitsamma, det är så här, de är buggiga och jag behöver nya, bättre att redigera på. Så ska jag i alla fall köpa en skärm. Men jag vet inte om det blir idag. För att, ja, jag vill inte sitta på 60 Hz, jag vill sitta på typ 75 i alla fall. Inte 144, för de kostar typ asmycket. Men, ja, jag, alltså, jag behöver inte 144. 75 räcker gott och väl. Men, ni får leva med att det var en kort vlogg idag. Ni får kalla det vad fan ni vill, om ni inte vill kalla det för vlogg. Men jag gör mitt bästa i alla fall, och jag är ändå uppe i 38 dagar nu. Och det är faktiskt rätt. Det börjar bli så här. Jag vet inte vad man ska säga. Alltså, det är svårt att komma på idéer bara vad man ska göra i vloggarna. Så därför blir de inte jättelånga. Så jag sitter och streamar istället då. För att det, då behöver man inte ha någon idé vad man ska göra. Då kan man bara sitta och snacka med streamen, för ni tycker det är kul. Jag ska gå live nu och så ska jag börja redigera min video. Så ses vi imorgon helt enkelt. Hej då!